Hej hej, hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny video här på min kanal. Jajamän. Okej, då är det så här. Jag gjorde inspelning på förra avsnittet. Spelade flera timmar och tänkte att det här blir nog 3 avsnitt. Så blev inte fallet. Filerna blev korrupta och ljudet blev bara skit helt enkelt. Nu blir det att reparera en bro igen. Och till det behöver vi metal beams. Ett paket. Så det är det vi ska göra nu då. Då kan vi recovera just den här bilen, för den behöver vi inte. Så. Och då ska vi se här vad klockan är in game. Vi sätter den på 6 på morgonen så. Så vi kan. Så vi har lite. Nej, nu är det fan vad jag säger. Så vi har lite tid på oss innan det mörknar. Så här ser dagens bil ut. Det är rätt så häftig, tycker jag. Så jag hoppas att vi kan lasta metal beams på den här nu då. Så. Hoppas jag att det här funkar bättre nu då. Den här gången. Åh jävlar. Det går inte att svänga jättesnävt med den här kan jag säga. Det ska gudarna veta. Ja, det lyste på bra där. Jag hoppas verkligen att det går att lasta nu. Annars blir jag ledsen i ögat. Han är stark i alla fall. Så bara en sån sak. Och att vi inte kör fast. Vi ska inte köra på några lervägar så egentligen nu. Men på vägen in mot stan så kan det ju vara en hel del lera och sånt. Hopp, det är skutt. Fan vad disigt det är. Man ser ju knappt. Nej, vi skiter i det här nu. Vi kör in så vi inte kör fast. Det kanske vi gör ändå längre fram. Men ni ska slippa hänga med mig så här. När jag bara sitter och kör så här in till stan så. Vi tar en liten paus och så ses vi in i stan helt enkelt. Det blir väl bra idé va? Då börjar vi komma närma oss stan. Lite orolig blir jag ju nu. När vi ska ta oss över den här trasiga vägen här. Där vattnet bara rinner. Här. Jag undrar då hur man. För det är ju lerigt och skit där också. Så vi kör rätt över här bara. Ja, vi får försöka. Fan också.
Ja, vi ses på vid den där butiken där, eller där vi hämtar grejerna. Då börjar vi närma oss då då. Vi ska se om vi kommer runt här nu då, utan att typ trasha hela jävla stan. Det vore ju snyggt det. Kommer jag runt här nu alltså? Nej, det gör jag inte. Helvete. Nu då. Där. Vi ses lite längre fram på vägen helt enkelt. Okej, då har vi kommit fram till det här stället igen. Får vi se om det här går. Det är nog väldigt stökigt här att få köra. Det gick bra. Det gick bra, ja jävlar. Men den river vi nog med oss. Nej, det gjorde vi inte heller. Det var ju riktigt bra det där. Det var bra kört, Tompa. Det är inte Andersson kör. Det är jäklar. Det här är en väg upp som vi ska utforska också. Det finns ett upgrade där också. Vad för mig. Ja. Då är det bara att köra på då helt enkelt. Nu kommer vi ju... nu passerar vi det stället där den här högspänningsledningen låg, som jag fixade i det där avsnittet som inte... ja, som blev korrupt helt enkelt. Jävlar. Det var ju det där också. Skit. Undrar om man kan knuffa lite på den här. Så vi kan få det ur vägen. Så där. Förbannat att folk bara ställer sakerna så där. Undrar om vi kanske kan ta med det där när vi ändå åker den vägen. Varför ställer man sånt där så där för? Nu ska vi se. Attached trailer. Det kanske inte gick. Nu då, kanske. Nej, det gick inte. Nu ska vi se om vi kan försöka orientera oss lite nu då. Där. Nu så. Hon kommer ju loss nu då. Jo då. På något sätt. Då har vi i alla fall med oss den där. Jag tror inte vi behöver betongbrickor och sånt där, betongblock. Men vi har i alla fall den. Fan, vad med soppa det drar. Tur det är ett spel så att det inte
är lika dyrt som det är IRL, då skulle du inte ha råd med det här företaget. Så, nu går det ju riktigt bra. Då är det bara några hundra meter kvar. Om vi kan få runt det här spektaklet. Hoppas det är någorlunda asfaltsväg. Nej, det är det ju inte. Helvetes. Där kommer vi inte komma runt. Nu då? Ja, det gick ju faktiskt riktigt bra. Nu är vi på väg igen helt enkelt. Yes, jag säger då det. Okej, fastna inte här nu också, då blir jag irriterad på riktigt. Nu ska vi bara runt hörnet här. Yes! Kolla här! Woho! Stage complete. Ja, vad behöver vi sen då? Vi skulle tagit med dem där. Fan också! Hur gör vi det här då? Vi kommer ju inte... Och den här kommer ju inte orka. Annars vet det fan. Där är dock lite intressant hur vi tar oss fram här. Fan, den är riktigt god den här. Han klarar en hel del kan jag säga. Thank you.
Nej, det här borde han klara. Den är så jävla stark, den här. Ja, det här blev riktigt bra. Men nu blir jag nöjd och glad. Nu är vi nästan på väg. Om vi bara kunde plockat med det här när vi åkte. Jag skulle kollat upp det. Men det är som det är. Jävla rassel i den här kärran. Se hur man tar sig fram. Det är med dessa fordon här. Därför. Eller det är och är. Det, eller väl. Det är så. Nu snackar jag bara. Massa skit. Nu då. Då. Unload. Nu så. Wow. Nästan 2000 för det. Det var bra. Hoppas du tyckte det var jäkligt kul, för det tyckte jag. Och så ses vi i en helt annan video. Kom ihåg att ni är helt underbara precis som ni är. Puss och kram. Hej.